Hej lilla gullisen. Kom. Ja, kom då. Kommer du? Mm. Ja. Åh, så gullig du är. Ja. Åh. Hej lilla gullisen. Hej. Ska vi gå på trottoaren? Ja, då går vi på gatan. Ja, vad du är fin. Ja. Ja. Kommer du? Ja, hej. Åh, så fin du är. Nej, det är inte farligt, det är en kamera. Ja, det är inte farligt. Är det lite läskigt? Ja. Åh, titta där är ett äpple. Där. Ser du det? Nej, okej. Ja, vi har bråttom. Okej. Ja, jag följer med. Ja, jag hinner med. Hej! Oj, akta. Vänta. Ja, vi får vänta. Ja, kommer ni? Ja. Kommer ni? Ja. Ja, det är lite. Det är lite. Åh, så gott. Hittar ni ännu fler? Ja. Ja, det är lite. Ja, åh, ni är hungriga. Ja. Ja. Vill du ha lite bröd också? Vill du det? Ja. Vänta lite. Ja. Oj. Vill du ha? Ja. Vill du ha? Ja. Åh, så duktig du är. Åh, så duktig du är. Ja. Du ska också få. Ja, klart du som ska få. Vill du ha igen? Ja. Vill du ha mer, lilla mamma? Ja. Vill du ha lite till? Ja. Vill du ha mer? Vill du ha mer? Nej, det är inte farligt. Titta här, vi gör så här. Vill du ha nu?